här igen. Ja, nu sitter jag här och ett helt år har gått sedan jag slutade på bruket. Tronten och jag har haft rätt så lugna dagar. Vi sitter mest här och tittar på världen utanför. Och äter och dricker kaffe och kollar i tidningar och så. Vad som har hänt där ute. Och så går dagar och en efter en. Ibland är vi lite grann ute och stussar lite i den närmaste trakten. Och ser oss omkring en stillsam promenad. Runt Lillängsvika och kollar på fabriken. Och på andra sidan Livetsviken där. Inget mer än så inte. Nej. På kvällarna ser vi på tv djurakuter och sådana program blir det mest. Och färgstade lagare. En undrar hur det ska gå med ryggen på Wallin. Lönesänkning fick han, men blir han bättre av det? En undrar ibland hur det ska gå i Syrien också. Med alla krig och flyktingar. Hammarö kan inte ta emot mer, säger de. De kan inte ta emot några alls. De har inga bostäder. Men de bygger inga heller. Är inte det konstigt? Ja, dronten ja. Han skulle få vara kvar och informera på bruket. Efter mig. Men rätt så kvickt så blev han upplyftad i direktionen. Och skulle få vara med och bestämma. Och fick 70 000 i månaden direkt. Och så skulle han bli produktionschef för hela bruket. Ja, de sover vilken kapacitet han har vad gäller hjärnan, om jag säger så. Ja, var det ja. Dronten skulle rösta på Kåre, sa han. För han är lite religiös nämligen. Men det fick han inte. Han hade ingen röstkort, sa det igen. Är det rätt? Sen tänker jag på han Luciano Aquino. Är det något då? Han är inte för kort. De säger att han är en kvick på 15 meter. Men är inte ringen större än så? Och nu är det bara en norrman kvar va, i laget. Jag tycker Färjestad borde bara ha norrman. Det tror jag är ett vinnarkoncept. Ja. Han är en riktig tänkare, ska ni veta, jag dronten. Alltså, filosofi är hans specialitet. Han gillar Spinoza och Sartre. Som jag på ett vis. Otroligt mottaglig för nya intryck. Så lär han sig väldigt fort. Vore han det dront så skulle han bli professor, det är ett som är klart. Det var en som sa det på ICA häromdagen. Kul va? Vi handlar där inte på PKs. De har så lite varor där tycker jag. Åh. Och Lalonde och Pog. Har vi inte fått nog av kanadiker som inte platser i Färjestad? Vilka namn. Det där är jag väldigt kritisk till. De borde satsa på svenska juniorer istället va? Åh. Och så det här valet kan ni fundera över. Han gillar inte rasister, Ronten, det gör han inte. Det gör inte jag heller för den delen. Och äter ju varje dag. Ronten han är ju vegetarian och då blir det lite knöligt. Han äter nämligen bara köpgrönsaker. Har försökt plocka gräs och blad utifrån träna, men det vill han inte ha. Mest vill han ha blomkål och då blir det dyrt i längden för en avtalspensionär. Och han var rätt stolt över det där i tag, det där jobbet på bruket. Han pratade hela tiden om virer och glätter och törken och kokern och indunstningar och hucken i renseri och där på ingen hejd på det. Jag blev till och med rätt så törligt efter ett tag, ska ni veta. Men
så helt plötsligt en dag så blev han överflödig där nere i nästa neddragning. Och så fick han avtalspension han med. Inte det konstigt. De håller på och minskar på personalen och tror de ska öka produktionen samtidigt. Ja, men det måste väl finnas andra sätt att spara, tänker den. Han blir rätt så ledsen, dronten. Där blev han. Han griner lite till och med. Han var så inkörd på och var chef där nere och så utan förvarning kastade ut den. Hur kul är det? Ja, det var inget kul alls. Ja, han säger ju inte så mycket, det gör han inte, men jag vet hur han tänker. Jag tror han var en rätt så bra chef där nere. Sträng men rättvis. Det har jag hört på skogar. Nej, jag tror inte den är en scen, men jag tror det var så. Ja. Så sätter vi här då och tänker dronten och jag efter det första året som avtalspensionär. Av tre. Ja, det blir väl fler då och nu är det sommar och våren har varit lång och grön. Och dronten han springer och hoppar i gröngräs och jagar humlor, men han gillar inte bromser. Sen ska han in i kommunalpolitiken, dronten. Han är vänsterpartist nu. Det är hela bättre. De tycker att han ska få röst i alla fall. Sen ska han lära sig att simma i sommar, dronten. Ja, det är bra. Och Färjestad då, hur ska det gå nästa säsong? De hade inte med att säga att de mor Skellefteå. De hade inte. Färjestad ligger etta på Twitter, läste jag på hemsidan där. Och det är ju bra, men vinner en serien på det kan jag inte tro. Nej, jag tror inte. Ja. Sen ser jag på nätet att jag håller på att springa i grusgrop. Med glada miner. De härliga killarna, de bara kör och kör, säger tränaren. Han borde inte spatta ut snusen när det är tv. Det funderar vi över här.